trevligt att se att så många som har kommit. Välkommen hit. Förändrad försvarsvakt. Hur utvecklas relationen till unga är temat för dagen. Och som sagt var, välkomna hit. Välkomna till HMS Karlskrona. Och välkommen företrädare för alla de politiska ungdomsförbunden. Och vi tar och börjar med att presentera panelen från, vad blir det, vänster, ja, lämpligt nog. Henrik Malmroth, Ung Vänster. Aida Badeli, Grön Ungdom. Marcella Sylvander, kommunikationschef, Försvarsmakten. Filip Botström, SSU. Joar Forsell, Liberala Ungdomsförbundet. Och Simon Johansson, Moderata Ungdomsförbundet. Magnus Ek, Centerpartiet Ungdomsförbund. Carl-Johan Schiller, KDU. Och Mikael Clark, Ungsvenskarna. Välkomna hit allihopa. Tack så mycket. Det har ju varit, skulle man kunna säga, en ganska omvälvande tid under den tid från när ni var små barn till att ni nu är ungdomspolitiker. Det har varit avspänning och sen har det varit mer spänning och nu är det ett ganska tillspetsat säkerhetspolitiskt läge. Och det har varit lite fram och tillbaka med den säkerhetspolitiska synen och även när det gäller försvaret. Och det senaste som har hänt nu, det är ju att plikten, det som förr hette värnplikten, nu är den tillbaka. Och vad säger ni? Plikten tillbaka? Är det bra eller dåligt? Vem vill börja? Filip? Jag vill gärna börja med att också säga tack så mycket för inbjudan. Det brukar ju sägas att vi unga inte är så intresserade av de här frågorna, men vad jag märker som SSU-ordförande när jag är ute i landet är att det blir ett allt större intresse, men också en allt större oro för hur vi ska kunna försvara vårt land i en allt mer orolig tid. Och då är plikten ett väldigt viktigt inslag. I ett land så har man både rätt och plikt. Man har både friheter och skyldigheter. Och därför är det viktigt att vi bygger ett försvar som är väl folkligt förankrat, där alla känner att man har en plats och roll att fylla idag och imorgon och också i en orolig tid. Så att värnplikten, det är någonting som SSU har drivit länge att den ska återinföras, och därför tycker vi såklart att det är positivt att det nu gör det. Carl-Johan, håller du med? Jag håller med, absolut. Och jag, precis som du är inne på, Filip, så är Sverige ett väldigt bra land att leva i. Det är ett land som vi tycker är värt att försvara. Och man kan inte leva i ett samhälle och bara plocka russinen ur kakan, utan man har också en skyldighet att vara med och bidra när så krävs. Det är därför Sverige är det land det är idag. Och för att det ska kunna vara det imorgon så krävs, tror vi, en värnplikt. Men vi tror inte att det räcker med en värnplikt, utan vi vill ha en kombination av både ett yrkesförsvar och en värnplikt för att ha kontinuitet som anställda soldater bidrar med, men också för att få lite större volymer så vill vi ha värnplikt. Henrik, du håller väl inte riktigt med? Magnus. Ja, förlåt, Magnus. Det blir så ja. Vilken Henrik pratar om. Ja, ja. Får börja med att ta en mic. Ja, får du göra. Den på, eller? Är det på? Ja, håll den nära. Ja, men fantastiskt så. Nej, jag tycker, där gick den en gång. Det var jag som pratade högt, ja. Så. Nej, jag tycker inte att det är någon vidare bra idé att tvinga in folk för att försvara vårt land. Jag tycker det är fantastiskt att vi har ett försvar. Jag tycker att vi ska ha ett starkt försvar som klarar de uppgifter som vi har lagt på dem. Att försvara landet och våran säkerhet och demokratins säkerhet. Men jag tror inte att pliktidén, att plikttanken är någonting som hör hemma i vår tid. Så jag tycker att det bör gå på frivillighet, och jag tycker att det är synd att vi har återaktiverat värnplikten utan att faktiskt uttömma alla andra möjligheter. Men med det sagt så har vi tyvärr nu landat i läget där plikten är återinförd. Det som kvarstår nu och som jag saknar mer i debatten, som jag hoppas på att vi pratar om idag, det är ju just vad ska vi göra för att se till att vi behöver plikta in så få som möjligt. För att alla är överens om att vi ska ha så hög grad av frivillighet som möjligt. Alla är överens om att det är bättre. Men man kanske inte är villig att lägga upp det som behövs, nämligen en ordentlig och stärkt rekryteringsprocess och bättre villkor för de som jobbar i Försvarsmakten. Du, när du nu sträcker över mikrofonen till Simon här, då får jag skjuta in en liten tilläggsfråga. Så här. Vad får ni för gensvar från era medlemmar? Vad säger de? Okay. Jag kan börja där. Ja. I Moderata ungdomsförbundet så har vi en majoritet mot värnplikt. Vi gick ut ganska tydligt när den här återaktiverades och påpekade att vi tyckte att det var en dålig idé. Vi har stämmobeslut emot värnplikt. Men vi har också en stark opinion inom vårt ungdomsförbund som tycker att värnplikt är bra. Så att vi är lite splittrade i frågan, men majoriteten på stämma har beslutat att vara mot värnplikt. Och det är egentligen av både principiella och praktiska skäl. Vi tror, precis som CUF, att vi ska minimera graden av tvång i vårt samhälle så mycket som möjligt. Vi tror också att vi undrar också vilka andra samhällsnödvändiga yrken man skulle kunna plikta folk in till i förlängningen. Alltså poliser behöver vi också ha.
Vi har brist på poliser. Vi har även många tomma platser på polisutbildningen. Det är ingen som lyfter idén om att plikta in människor dit. Vi tror istället på en kraftigt förhöjd försvarsbudget, minst 2% av BNP, så att försvaret också får möjligheter att tillsätta de resurser som krävs för att på frivillig basis fortsätta rekrytera. Det handlar heller inte om särskilt många människor, så med resurser som gör att man kan göra försvarsmakten till en mer attraktiv arbetsgivare, så tror vi att vi på frivillig basis kommer kunna få in de soldater som krävs. Ja, då kan du skicka micken vidare till Johar. Härligt, tack så mycket och tack för att jag har fått komma hit idag. Jag hoppas att det var en god frukost. Det skulle kunna vara den sista frukosten som någon av oss här inne äter i landet Sverige. Därför att idag så tar det bara 4 timmar för Ryssland att komma till Gotland. Det tar ett par timmar att kunna ockupera Gotland. Och det är klart att när vi vaknar upp i morgonbitter, då vill vi att vi ska vakna till ett Donetsk, till ett Visby som är en del av Sverige och inte en del av en annan makt. Och för mig är det ingångsvärdet i alla diskussioner om försvarsmakten att det här är en ockupationsförsäkring. Det är en försäkring mot att någonting oerhört fruktansvärt skulle kunna hända i vårt land. Det är precis som och jag tror att det är viktigt att ha med sig det perspektivet. Det här är man kan likna det vid en brandförsäkring. Och även om det är en liten risk att någonting sånt händer, så behöver man ta stora steg på vägen för att det inte ska hända. Med det sagt så har Liberala ungdomsförbundet tagit väldigt tydlig ställning emot en värnplikt. Och vi gör det delvis på grund av de skälen som Magnus uppger, att vi motsätter oss det tvånget som det innebär. Men det är också så att vi tror att försvarsmakten blir bättre med frivilliga soldater, med frivilliga professionella soldater. Och det tror vi därför att det skapar en högre flexibilitet. Man lär sig fler uppgifter. Om en kamrat inte kan utföra sin uppgift, så kan den andra kamraten kliva in och ta över. Vi tror att det skapar en större mobilitet, att man kan göra truppförflyttningar, liknande saker snabbare. Vi tror också att en värnpliktig soldat, när det väl händer, när det väl inträffar en krissituation, är sämre och tar längre tid på sig att ta sig till förråd och få utrustning och sen komma i arbete, så att säga, och lösa uppgiften. Så att ur perspektivet att uppgiften måste lösas snabbt och ur perspektivet att vi behöver ha en försvarsmakt som faktiskt kan agera när någonting inträffar, så behöver vi ha ett professionellt yrkesförsvar. Och det sista jag vill säga det är att om man är intresserad av hur man kan få till det här, om man är intresserad av det som Magnus pratade om också här, att få fler frivilliga att söka sig till försvarsmakten, så kan man gå in på Liberala ungdomsförbundets hemsida och läsa en fantastisk rapport som vi har publicerat där om just olika förslag för att öka frivilligheten i försvarsmakten. Okej, i väntan på att vi går in på den hemsidan. Aida. Ja, funkar den här? Nej. Ja. Ja, den funkar. Ja. Nej, men vi från Grön Ungdom tycker ju inte att en återinförd värnplikt är något bra. Tvång ska ju aldrig vara det som går före, utan det är valfriheten som ska premieras. Jag menar, bara för att det är lärarbrist så tvingar vi inte unga till att plugga till lärare, utan det som krävs är ju att öka incitamenten för att fler ska vilja göra värnplikt till exempel. Men med det sagt så tycker jag att det krävs fler som är aktiva inom försvarsmakten. Men jag tror att den bästa lösningen är att öka incitamenten för att få fler att stanna ännu längre i försvarsmakten genom att förbättra arbetsmiljön, genom att locka fler, genom att till exempel öka ersättningarna eller till exempel dra ner studielånet om man har ett sådant och väljer att ta sig till försvarsmakten. Så det är några incitament för att locka. Tack. Skicka micken vidare till Henrik. Yes, Ung Vänster har ju tagit ställning och alltid varit för en allmän och lika värnplikt sedan avskaffandet. Det här handlar någonstans om att vi vill ha ett folkligt försvar. Vi ska inte ha en liten elit, en liten grupp av soldater, utan försvaret ska vara folkligt förankrat i befolkningen och bland alla oss ungdomar. Vårt förbund tog senast nu bara på kongressen ett utökat liksom tanke om att det ska vara en fullständig värnplikt. Vi vill ju se en liksom successiv ökad mängd och inte... Det är ganska små volymer som vi pratar om just nu. Men vi vill också någonstans se att det ska finnas vapenfri plikt också för de som inte vill bära vapen till exempel. Och det här någonstans är ju en del av att bygga en gemenskap. Jag vet inte om ni har hört någon gång Snöjen prata om sin tid i värnplikt. Det handlar någonstans om att få komma in i ett sammanhang och få känna att man är en del av samhället. Så vi tror på en allmän och lika värnplikt för att någonstans bygga ett folkligt försvar som har en förankring i befolkningen och bland de vanliga människor, inte en liten grupp elitsoldater. Tack. Mikael. Ja, tack så mycket. Jag tycker det är ganska tragiskt att nej-sidan tror att det ska fungera att bara frivillig väg försvara hela landet. Det krävs att alla medborgare i hela landet faktiskt kämpar för att försvara Sverige, både civilt och militärt.
därför ställer vi också att vi vill att alla ska mönstra året de fyller 18. Delvis för att man ska kunna få ett vettigt rekryteringsunderlag till Försvarsmakten och delvis för att man ska kunna få skapa en civilplikt som många andra här också är inne på. Så att man inte just för vapenfri tjänst, utan det ska vara för att man ska också ha de här basyrkena uppfyllda och få ordentliga utbildningar genom civilplikt. Och så att de på så sätt också kan stärka den här basplattan som måste finnas till bakom det militära försvaret. Och sen tror jag verkligen inte att, alltså, när Muff, Luff och Suff sitter hemma i Stockholm och pimplar och ser på Södermalm, alltså, ska vi som är soldater då försvara er? Funkar det? Vi har en rad repliker, men kort, Marcela. Ja, då vill jag gå tillbaks till till det lite historiska. Beslutet är ju fattat. Vi har en återinförd totalförsvarsplikt i Sverige, men vi ska inte glömma bort var vi står och var vi står innan. Vi har frivilligheten som grund. Försvaret, så som det ser ut idag och sett ut de senaste åren, är ett professionellt försvar. Det vi har att jobba med, det är vad vi ser idag. Stöd till samhället, internationella insatser och så vidare. Det här görs idag av avlönad, väldigt professionell personal. Beslutet som har fattats nu syftar i första hand, där vi står nu, till och framförallt fylla upp krigsförbanden. Det handlar om deltidsanställd personal så småningom som vi behöver fylla upp och lyckas med. Så att från Försvarsmaktens sida, vi är jätteglada för den återinförda totalförsvarsplikten som ett komplement till friheten. Och återigen då, det är det beslutet vi har idag, och vi tror att det här kommer funka alldeles utmärkt. Innan vi kastar oss in i replikrunda, får jag bara fylla på med ett litet tillägg, och kanske framförallt till er som säger nej till plikten. Folkförankringen har ju varit ett argument, och också i den gamla stora värnplikten varit en realitet. Hur ska man göra istället? Jag tror, Joar, du har viftat kraftigast. Mm. Det är ingen som är förvånad för att Liberalernas ungdomsförbund viftar kraftigast den här frågan kanske. Nej, det är klart att folkförankringen kan man tycka är viktig, men jag tycker det viktigaste här är att vi klarar av att lösa uppgiften. Och jag tror ändå att det är så att Försvarsmakten skulle kunna klara av att lösa Försvarsmaktens uppgift även med frivillighet och även att fylla krigsförbanden. När vi tittat på det här så har vi presenterat en rad förslag. Det handlar om allt från höjda löner och bättre villkor naturligtvis, men också andra saker som att det ska vara lättare att studera vidare, att man ska ha ett system med frivillig plikt där en person som har aktivt sökt utbildningen för att man har velat ha de villkoren, de lönerna som det erbjuder, och sen genomåt den ska bli uppsignad på att faktiskt träda in om det händer en krissituation. Och jag vill vända mig mot det som vänstern här lyfter fram, att vi bara vill ha en liten elitstyrka och att vi liksom inte är seriösa i vår ambition att försvara det här landet ur det perspektivet. Jag vill inte ha en liten elitstyrka. Jag vill ha en stor elitstyrka som kan försvara Sverige. Och jag tror att det är oerhört viktigt att det ska kunna få kosta pengar. Det är konstigt att vänstern på sin dag här i Almedalen presenterar ett förslag om att man ska nattöppna vårdcentraler. Och det kanske är ett bra förslag, men i grund och botten, finns det inte soldater, finns det inte en försvarsmakt som kan klara av att lösa uppgiften, ja, men då kan vi inte heller ha en vårdcentral, då kan vi inte ha en skola, då kan vi inte ha någon annan del av välfärden. Det måste få kosta pengar, och det kan det också få göra, och då kan man köpa in och anställa fler soldater som är frivilliga. Tack. Karl-Johan. Ja, det är inte varje dag som vi i KDU gör gemensam sak med SSU och som kritiserar herrarna till höger om mig här i alliansen. Men jag tycker att de andra inläggen som vi hör från alliansen här, de pekar på själva problemet, att vi idag inte har en försvarsmakt som är särskilt förankrad vare sig i folket eller hos politikerna. Det blir ganska tydligt. Och jag tror att hela samhället måste bli bättre förberett. För precis som du är inne på, Joar, så hänger de här frågorna ihop. Vi måste ha en större trygghet både genom försvarsmakten men också genom polisen, och att alla individer i Sverige är förberedda. Har man en naturlig relation till försvarsmakten, till exempel genom att man har gjort värnplikt, då tror jag också att man blir mer förberedd i största allmänhet. Så att vi tror absolut att det krävs en återinförd värnplikt, och jag tycker att era tre inlägg här egentligen argumenterar väldigt bra för den saken. Magnus.
Ja, det, argumentera bra så. Tack så mycket. Jag tror att det saknas från andra hållet så. Alltså, det låter som att det här skulle vara frågan om någon liksom gigantisk uppfostringsinsats så. Har ni läst förslaget? Har ni koll på vad det är som händer så? Det är inte så att vi kommer kalla in särskilt stor del av befolkningen. Det är inte så att det här handlar om att komma tillbaka till någon slags värnpliktsromantik eller nostalgi. Och tack och lov för det. För det finns ingenting som tyder på att det här faktiskt ger en bättre folkförankring. Den gruppen som har i den gruppen i samhället som är mest, där man mest troligt har genomgått värnplikten, alltså män som var unga under åren när vi faktiskt hade in alla under värnplikten. Det är inte så att de är mer toleranta, det är inte så att de är mer glada i folk från andra delar av samhället, utan tvärtom, de är minst toleranta. Dessutom ser man att de är överrepresenterade i brottsstatistiken så. Det finns ingenting som tyder på att det här ger folkförankring, det finns ingenting som tyder på att det är uppfostringsinsats, och det är inte det vi ska använda det till. Sen går vi då tillbaka liksom till frågan, kommer det här nu ge en bättre folkförankring? Så tror jag att vi liksom har sett ett samband där folk har en mindre levande relation till Försvarsmakten. Och sen har vi trott att det handlar om värnplikten. Det finns egentligen ingenting som tyder på det, utan snarare så här, så att vi har sen början på 90-talet haft en period av avspänning. Och när man liksom inte behöver arbeta med försvaret, när man inte riktigt ser vad ska vi ha det till, då är det klart att kopplingen och liksom omtanken om Försvarsmakten också går ner. Om vi jämför med situationen för polisen så har även där liksom kopplingen till mellan polis och medborgare har gått ner under lång tid. Man känner ett minskat förtroende för polisen. Men det där har vänt. När vi har haft en ökad otrygghet, när vi har haft terrorattacker som polisen har hanterat väldigt väl, så har också förtroendet där ökat. Och jag tror att det är precis samma sak som håller på att hända med Försvarsmakten. Vi är i en mer orolig omvärld. Vi ser faktiskt vad JAS-planet som flyger över huvudet är till för. Det tror jag inte att vi gjorde i slutet på 90-talet. Då var det bara någonting som förde oväsen och kostade pengar. Och det är det här vi ska förstärka, att faktiskt tala om vad Försvarsmakten gör och vad man kan göra i Försvarsmakten. Jag tycker man har gjort ett bra arbete, men det måste få fortsätta. Tack. Filip. Men för det första så måste man bara kunna konstatera en sak. Det står alltså inte en given konflikt mellan att både ha en värnplikt och att kunna satsa mer pengar och resurser på försvaret. Vi vet att Försvarsmakten under väldigt lång tid ansträngt sig väldigt hårt. Både för att kunna bättra på villkoren för de som jobbar inom Försvarsmakten, både för att kunna rekrytera och intressera en ny generation som kanske inte givet har samma intresse. Så jag tycker liksom man ska visa respekt mot Försvarsmakten som gör det viktiga arbetet varje dag och har gjort under väldigt lång tid. Men på frågan om det här beslutet är representativt, jag i mitt förbund är det representativt. Och kollar man på Sveriges unga så ser man också att det finns ett starkt stöd för värnplikten. Faktum är att det är fler unga personer som är intresserade att göra värnplikten än vad vi faktiskt kommer kalla in. Så i den meningen är jag inte orolig alls att vi kommer behöva tvinga människor. Det är klart att i praktiken så finns det en pliktdel, men frivilligheten, precis som du sa, kommer att väga väldigt tungt. Just därför att vi ska ha lämpliga personer också som försvarar vårt land. Det är dessutom viktigt att vi fortsätter att ha en seriös diskussion om hur vi kan stärka försvaret på andra sätt. Därför är jag glad att tillhöra en regering som i bred samverkan har lyckats faktiskt släppa den här gamla förlegade bilden av Försvarsmakten, att man ska använda den som någon form av budgetregulator för att istället satsa på skattesänkningar. Utan tvärtom så är vi i bred enighet nu överens om att vi stärker försvaret nu och kommer att behöva fortsätta att stärka försvarsanslagen de kommande åren. Så låt oss fokusera på hur vi kan göra det och också stärka samarbetet med andra länder. Jag är glad att vi nu också ser till att stärka samarbetet med de 7 nordeuropeiska länderna. Att vi har stärker samarbete med Finland, med Tyskland, också med USA. Det finns massa saker vi behöver göra, både för att stärka Försvarsmakten hemma, för att få fler människor att kunna försvara vårt land hemma, men också kunna bli fler människor totalt som kan försvara vår säkerhet i vår del av världen. Tack. 15 sekunders replik. Magnus. Jo, Filip, det finns en konflikt mellan plikt och frivillighet och socialdemokratin förstärker den. Det kostar pengar att utbilda värnpliktiga, och det är också väldigt tydligt när man läser liksom värnpliktsutredningen som låg till grund för beslutet, att där har utredaren då fått i uppdrag att röra sig inom budgetramarna och att inte röra incitamenten. Det är för att man inte vill betala pengarna det kostar att ha en bra försvarsmakt, utan istället så vill man använda plikten för att få ner kostnaderna. Och om vi inte ska tvinga någon, vad behöver du då pliktregleringen till? Och där var de 15 slut. Simon. Tack så mycket. Jag tänkte börja här längst ut på vänsterkanten, där Ung Vänster tycks vilja ha en plikt för allihop. Alltså, försvarets uppgift är att försvara vårt land. Det är inte försvarets uppgift att uppfostra våra medborgare. Det är inte försvarets uppgift att lösa integrationen till exempel. Och det handlar om ett behov på ungefär 4 000 soldater per år totalt. Så det är alltså ungefär 4% av årskullen. Och att då tvinga folk in ändå i någon form av plikt, det finns liksom inget syfte med det.
För det finns som sagt inget ansvar för, folk, för försvaret att, att uppfostra oss. Och folkförankringen blir också därefter, tror jag. Om man pliktar in, säg, 1500-2000 personer av totalt 100 000, vad blir det för folkförankring av det? Och den personen som själv känner att den tvingas in, vilket möjligtvis risken är låg, men det kan ändå ske, vilken inställning får den personen när alla andra i ens egen årskull slipper? Alltså folkförankringsargumentet är förlegat, och det är ingenting som längre är aktuellt. Okay. Henrik? Ja, men när jag pratar om en folkförankring så pratar jag om en militär som är folket. Vi har sett upprepade exempel genom historien där militära används mot en befolkning, och det är det vi vill undvika genom att förankra försvaret i befolkningen. Du är mycket mindre benägen att skjuta på din granne eller på din kompis om du är en del av försvaret. Och det här är ingenting som vi bara hittar på. Vi kan se hur Tyskland till exempel har en militär som övar på att kontrollera stora folkmassor och liknande. Där man ser hur Tyskland också, och militärer runt om i världen används mot befolkningar. Så det är det, när jag pratar om folkförankring så pratar jag om ett försvar som är oss. Försvaret ska inte vara någonting annat. Och det är därför, av den enkla anledningen, att försvaret ska aldrig kunna användas mot den egna befolkningen. Och jag hoppas att det aldrig kommer hända. Och det har inte hänt på otroligt många år i Sverige. Men vi måste någonstans ändå säkra för framtiden. Vi måste säkra ett försvar som är oss. Som inte kan användas mot oss. Tack. Tack. Ska vi se, Mikael. Ja. Jag tror det är viktigt att vi inte glömmer att det var under Socialdemokraternas styre som den strategiska timeouten, alltså den stora nedrustningen av Försvarsmakten, inleddes. Så Filip har verkligen ingenting att slå sig för bröstet för. Sen till nej-sidan. Syftet med en värnplikt, det är ju inte att det ska ta över yrkesförsvaret. Det är snarare att skapa en reserv, så att när yrkesförsvaret börjar tömmas ut så kan man fylla på med reserven från det pliktade. Och sen måste man också tänka på att det finns ingen motsats mot ett yrkesförsvar och värnplikten, utan det är snarare så att man kan erbjuda dem som presterar bäst inom värnplikten anställning i Försvarsmakten som kontinuerligt tjänstgörande soldater. Hörrni, jag måste faktiskt gå vidare här. Jag ser att det är många som viftar, men vi måste... Det säkerhetspolitiska läget, Johan har redan varit inne på det, så du får börja här igen. Är vi säkrare idag än vi var... Många av er var här för ett år sedan. Är vi säkrare idag? Eller, och hur är det? Kan gotlänningarna, kan de sova gott om nätten? Ja, det där sista är en väldigt bra fråga. Jag tror att det är klart att det är inte någon stor risk att Gotland blir ockuperat imorgon. Men vi ser att Ryssland är allt mer aggressivt mot sina grannländer. Vi ser också att Gotland har en väldigt strategisk plats i Östersjön. Det är ingen hemlighet för någon i det här rummet. Och på frågan, kan gotlänningarna sova tryggt i natt? Och då vill jag säga att det här handlar om att ha någon form av brandförsäkring mot en krigssituation. Jag tror att det är lite samma sak som för de här stackars människorna som dog när det här tornet eller det här höga huset brann upp i England. Att de trodde inte att det skulle kunna hända. De trodde inte att elden skulle kunna komma och skulle kunna tända eld på hela det här huset och bränna inne alla de här människorna. Man trodde inte att det skulle kunna hända. Men det gjorde det. Och då är det bättre att satsa på ett hus som står stabilt och som är stadigt och som inte brinner upp enkelt än att fylla sin lägenhet med möbler. Det första måste gå före det andra. På samma sätt måste försvarsmakten och en stark försvarsmakt gå före alla andra delar av statens utgifter. Och jag vill vara väldigt konkret, för att Filip har varit inne på några av de sakerna som vi också vill göra. Vi är oense om värnplikten, men vi är ense om några andra saker. Det handlar till exempel om att satsa mer pengar på försvarsmakten. Där är vi jättetydliga med att vi måste snarast komma upp i 2% av BNP minst till försvarsmakten. Det måste vara ett mål som står över alla andra ambitioner från staten. Jag vill också vara konkret med det internationella samarbetet. Vi ska gå med i NATO, men vi ska också utöka vårt samarbete med våra grannländer. Vi har lagt ett väldigt konkret förslag på att Finland ska kunna använda vår ubåtsförmåga, och vi ska kunna använda oss av Finlands flygbaser för att kunna flytta om JAS. Och om jag kan fortsätta vara konkret med många fler saker, men vi kommer återkomma till det senare. Carl-Johan, hur är det? Alltså, bor vi i ett säkerhetspolitiskt Grenfell Tower här i Sverige? Är det så? Ja, men lite så har det väl blivit. För ungefär 5-10 år sedan så fick vi höra att de största hoten mot Sveriges säkerhet, det var miljöproblemen. Det är givetvis så att det är stora utmaningar, men inte minst Rysslands agerande den senaste tiden
har ju visat att den typen av hot som vi tidigare fått höra inte finns längre, de finns visst det. Och det är ju därför det är så farligt med de här kortsiktiga försvarsbesluten som vi har sett från både Göran Perssons regeringar, men också inte minst från en annan Anders Borg i regeringen Reinfeldt som bär ett stort ansvar för den försvarspolitik som vi har haft idag. Vi vill precis som Johan är inne på också gå med i NATO. Vi tycker att det är oansvarigt av faktiskt Socialdemokraterna som har makten nu att låsa NATO-diskussionen så som man gör och inte våga lyfta upp den på, till en riktig diskussion. Det är inte, vi befinner oss inte i det läget som vi gjorde under kalla kriget när vi inte ens kunde diskutera ett NATO-medlemskap. Nu är läget att diskutera det här, men det räcker givetvis inte heller att bara åka snålskjuts på andra. Vi har ju inte minst Trump varit väldigt tydlig med att Europa måste börja betala för sin egen säkerhet. Därför tycker vi också att vi ska upp till 2% av BNP, men också jobba tillsammans med andra för att öka vår säkerhet. Tack. Mikael? Vi är inte säkrare nu 2017. Och sen är, tror jag det är viktigt att tänka på att det här är inte något nytt beteende från Ryssland. Det har varit ganska länge sedan den ryska upprustningen startade. Och det har försämrats alldeles sedan dess. Det är inte nu på 10-talet som det här beteendet har inträffat. Georgienkriget inträffade 2008. Det är sedan dess snarare, eller sedan innan när de väl började rusta. Och det är snarare så att det självklart så försämras säkerhetsläget, men det, man borde ha sett det mycket tidigare, för det tar lång tid att rusta svensk förmåga. Och det är det vi måste fokusera på. Vi behöver inte fokusera på NATO, vi behöver fokusera på att rusta vår egen förmåga, både den civila och den militära förmågan. Och det är jätteviktigt att det börjar nu, för det tar lång tid. Det är bara att titta på Ryssland som har betydligt större ekonomiska medel än vad vi har. Och det har tagit nästan 20 år för dem att rusta upp till den höga nivån som de faktiskt är på nu. För de samtränar alla sina förband i storleken 150 000. För de ja, tack. Slut. Marcela? Jag vill återkoppla till din fråga. Ja, gotlänningarna kan sova lugnt, och det, jag vill trycka på det här att Försvarsmaktens bedömning är ju att om vi nu pratar risken för ett enskilt väpnat angrepp mot Sverige, den är ju låg. Men vi ska ju komma ihåg att vi är ju en del av ett större sammanhang. Vi har ett närområde där det är ökad oro i ännu mer. Så, vi har ett närområde som blir oroligare med mer riskfyllda beteenden. Vi har sett, läst om det i media och sett det inte minst på den senaste tiden. Så det gäller att vara vaksam, och det gäller att arbeta för det. Och sen vill jag också påpeka att vi har flera militärstrategiska viktiga områden i Sverige. Vi har Göteborg, vi har Nordkalotten och så vidare. Och inte minst inom ramen för totalförsvaret och det arbete som har inletts i den bemärkelsen, så har ju Försvarsmakten en jätteviktig roll också. Ja. Henrik? Yes, jag vill någonstans bara återkoppla till det första. Så här, det är en otroligt liten chans. Så jag vill någonstans bara motverka den här krigshetsen, den upptrappning och den hets och orolighet man sprider med det här. Jag tror inte att det är särskilt produktivt att prata om hur ryssen kommer komma här imorgon. Om 2 timmar så är Gotland ryskt territorium. När det är ingen i Försvarsmakten som bedömer att det här kommer ske. Och någonstans måste man väl ändå se att vi har en upprustning i världen. Vi ser hur länder ökar. Vi ser hur Donald Trump skär hårt i sjukförsäkringar för att rusta försvaret. Vi ser hundramiljarders investeringar i kärnvapenupprustning både från Storbritannien, Ryssland och USA. Upprustning traditionellt sett och historiskt sett har aldrig lett till något fredligt, har aldrig lett till mer säkerhet till exempel. För någonstans för oss så handlar det om att säkra freden och jobba med fredsarbete, och då måste vi vara neutrala. Neutralitet låter ofta som att det är något passivt, men jag skulle nog säga att det är något högst aktivt arbete. Där vi kan gå ut mot alla kränkningar mot mänskliga rättigheter. Vi kan gå ut och säga att annekteringen av Krim är fel. Vi kan kritisera Erdogans bombningar av kurder i norra Syrien. Och vi kan gå ut och kritisera USAs invasion av Irak. Alla sådana här tillfällen så handlar någonstans om att vi måste kunna stå självständiga. Vi måste kunna vara de som värnar mänskliga rättigheter. Inte vara bundna av stora militära allianser med storhetsintressen. Tack. Skicka vidare till Aida. Ja, jag skulle vilja fortsätta där med frågan kring värna om de mänskliga rättigheterna. Ja, det är ett faktum att det har blivit allt mer spänt runt Östersjösområdet. Men en annan fråga som också är viktig att prata om är själva världspolitiken och vad som händer med världens ledare just nu. Vi har en Donald Trump som har återinfört en Muslim ban. Han har dragit sig ur Parisavtalet.
de fascistiska rörelserna i Europa växer, som skapar ett vi och dem runt om i Europa. Och det är en väldigt farlig utveckling. Så en del av säkerhetspolitiken som vi måste prata mer om är demokratifrämjande frågor som handlar om att stärka människor och alla människors lika rätt. Filip, får jag skicka med en liten extra fråga till nästa runda? Hur, ni har varit inne på några stycken, men hur ska Sverige agera i den situation där vi är idag? Ja, för det första så ska vi ju inte sprida skräckpropaganda. Det är en mer osäker och komplex värld. Det måste man kunna erkänna. Det stora hotet, tycker jag, från politiskt håll har ju varit att vi har försökt att negligera det här tidigare. Och det är det jag menar. I den meningen är vi ju säkrare idag, eftersom det finns en insikt och en gemensam vilja att faktiskt både stärka samarbetet med partners i olika delar av världen, men också stärka försvarsmågan här hemma. Om vi kollar ut nu vilka utmaningar vi har, så är det både materiell. Det handlar ju också om cyberförsvar. Det handlar om informationskampanjer. Det finns en rad olika områden som vi tidigare kanske inte har pratat om. Klimathotet är också en sån sak, för det är klart att all världens hot och utmaningar kommer vi inte kunna lösa med vapen. Ska vi kunna se till att också stå rustade i Sverige och vårt närområde när det sker naturkatastrofer, när det sker bränder, om det skulle bli en attack mot vårt elsystem, ja, då är det klart att då måste vi också rusta upp de civila dimensionerna, och den insikten finns. Men jag tycker att det är viktigt, en viktig princip att värna, och som jag tycker Sverige ska fortsätta att ha, det är att vi ska stärka de bilaterala samarbeten med alliansfriheten som princip. Det är viktigt att värna vår suveränitet, men det är också viktigt att fortsätta göra det som försvaret nu gör. Stärka samarbetet med USA, stärka samarbetet med Tyskland, stärka samarbetet med de 7 nordeuropeiska länderna och inte minst stärka samarbetet med Finland. Det går alltså att integrera vårt säkerhetspolitiska samarbete med fler länder utan att för den sakens skull gå med i en militärallians som bygger på kärnvapen och som heller inte har möjlighet diplomatiska, så att säga, instrument som också kommer vara viktiga för att inte bara förhindra utan också förebygga hot längre fram. Magnus, håller du med? Ja, alltså så här, jag håller till stora delar med om det, men jag vill liksom gå tillbaka så. Tack och lov är risken för ett väpnat angrepp mot Sverige väldigt låg, och där tror jag att vi kan liksom sova trygga i våra sängar, men vi ska inse liksom att väpnat angrepp är ju inte det enda hotet eller enda liksom hotet vi är utsatt för. Och det är där jag vill vända mig framförallt mot dig, Henrik, när du säger liksom som att vi, när du pratar om en krigshets kring det här bordet. Det finns ju ingen krigshets i Sverige. Mer eller mindre vill vi alla svenska partier och den svenska politiken sträva efter fred och samförstånd, och vill ha ett försvarsmakt som just är inriktad på att försvara landet. Men till exempel Ryssland fungerar ju inte på det här viset så. Man har faktiskt maktambitioner i närområdet. Och även om det inte är så att man liksom strävar efter krig i alla lägen. Jag tror att man strävar efter väpnat krig som en absolut sista utväg. Det är inte dit man vill gå. Men det är ju liksom sista steget. Innan det så har man precis den typen av desinformationskampanjer av maktspråk som vi ser precis just nu i Rysslands närområde och här i Östersjön. Vi vet att det är ryska plan som liksom kränker Sveriges luftrum. Vi vet att ryssarna är inne och försöker liksom styra till vår samhällsdebatt. Vi vet att de sprider desinformation i Sverige, i Baltikum och över hela Europa. De vill vrida till så att vi är så pass skakade att de inte behöver ta till krig för att kunna utöva de maktambitioner man har i närområdet. Och det här måste vi ju kunna se, det här måste vi kunna vara öppna för, även fast vi vill sträva efter fred och samförstånd. Det är därför som till exempel NATO och Sverige alltid visar att vi har dörren öppen för Ryssland ifall man vill komma tillbaka till de relationer vi försökte bygga upp under 90-talet, där vi faktiskt hade sätt att tala med varandra, sätt att samarbeta. Men vi måste också kunna svara upp mot nya typer av angrepp och mot den här desinformationen. Och om vi ska prata om vad vi behöver i Sverige, så tror jag att det är en sån del som vi har varit för dåliga på och som vi måste stärka, och stärka snabbt. Alltså motståndskraften mot desinformation och mot cyberangrepp. Så. Dels det som är mer tekniskt, men också för att faktiskt kunna svara upp mot falska nyheter. Svara upp mot dem som vill förvirra den svenska befolkningen och liksom blanda bort korten i det demokratiska spelet. På det så tror jag att det är otroligt viktigt att vi bygger det konventionella samarbetet inom ramen för NATO, men inte enbart inom ramen för NATO, utan precis som Johar till exempel har nämnt, med våra nordiska grannländer. Och på det då, om man får vara liksom lite så här centerpartistisk och lokal, så tror jag att det är viktigt att vi faktiskt tar och kollar på hur vi kan bygga upp civilförsvaret igen. Vi har pratat om klimathot, vi har pratat om naturkatastrofer, och i den typen av lägen så måste också samhället kunna svara upp. Vi ser till att vi har en robust organisation för det, se till att vi får tillbaka krisplanering för kommunerna till exempel. Ett närodlat försvar. Ett närodlat försvar. Bra. Skicka vidare till Simon.
Tack för det. Alltså jag blir på något sätt beklämd när vänstern som vanligt försöker tona ner det säkerhetspolitiska läget som vi faktiskt har idag och som vanligt försöker likställa USA med Ryssland som om det var liksom två sidor av samma mynt ungefär. Så är det verkligen inte. Alltså vi pratar om ett land som inte tvivlar att ockupera territorium från en suverän grannstat. Ett land som inte tvivlar att bedriva anfallskrig mot det här landet. Alltså ett land som inte heller tvivlar att fullständigt ljuga rätt ut om vad man faktiskt pysslar med. Och det är också ett land som har en uttalad ambition om att till 2035 matcha USAs militära förmåga. Alltså de har inte välvilliga intentioner. Sen kanske inte fullskaligt krig de alltid är ute efter. Just därför så behöver vi också återupprätta det psykologiska försvaret i Sverige. Cyberkrigföring måste vi ha en mycket tydligare strategi mot. Men det handlar såklart om när man ser en stat agera som Ryssland faktiskt gör. Och man vet var vi någonstans ligger, liksom, rent geografiskt. Vi riskerar att dras in i en konflikt. Vi måste stå rustade för det. Därför måste vi kraftigt öka försvarsanslagen och vi behöver ett NATO-medlemskap helst igår. Ja. Joar, och sen kort replik, Henrik. Jag vill börja med att replikera lite grann på det här krigshetsen. Det är klart att det är inte jag som har hittat på att Ryssland kan komma hit snabbt och kan sedan ockupera Gotland snabbt. Utan det är ju svenska myndigheter själva som har gjort de beräkningarna och som jag refererar till. Med det sagt så vill jag fortsätta vara väldigt så härligt möpigt konkret och säga att det är klart att vi ska stå upp för demokratin i hela världen. Jag tycker vi ska stärka egentligen samtliga utlandsinsatser som vi ägnar oss åt. Med fler soldater om det behövs och med större utökade förmågor om det behövs. Jag tycker också att vi ska gå med i NATO naturligtvis. Inte bara för att det är rätt att vara allierade med demokratier istället för icke-demokratier. Utan också därför att vi behöver kunna försvara oss tillsammans. Och till sist så vill jag återigen, det är flera som säger att man vill ha utökade resurser. Jag tycker man ska vara konkret även här. Vi ska ha minst 2% av BNP. Och det ska vi ha oavsett om vi vill vara med i NATO eller inte. Därför 2% av BNP det är som en lägsta nivå. Det är en grundplåt som man måste kunna ställa upp på. Därför att annars kan vi inte ha den förmågan som Sverige behöver för att kunna försvaras. Och jag tycker det är, alltså, jag önskar att vi kan fortsätta vara så här konkreta. Jag ska säga ytterligare en sista konkret sak. Och det är att ja, vi ska stärka vårt samarbete med våra nordiska grannländer. Återigen, vi vill se att Finland ska kunna använda sig av vår ubåtsförmåga och att vi ska kunna använda oss av finska flygbaser för att sprida ut våra plan och öka den strategiska fördelen i en situation. Tack. Ja. Kort replik, Henrik. Ja, men jag tänkte bara säga precis som Simon att USA är ju ett land som inte tvekar och inte har några problem att invadera grannländer eller länder på andra sidan jordklotet, som inte har några problem med att ljuga varför man gör det genom att skylla på massförstörelsevapen, som inte har några problem att ha den största fängelsebefolkningen på hela världen procentuellt, som inte tvekar med att skjuta på sin egen befolkning och som har stora demokratiproblem idag. Absolut har de fortfarande allmän lika rösträtt men har stora inskränkningar i valdeltagandet, i vem som får liksom platser i parlament och så vidare. Så att jag vill någonstans bara säga att så här, det kan ju inte vara argumenten för att vara allierad med USA. Sen säger jag bara så här, självklart är det två länder som har olika problem. Ryssland har stora problem med demokratin idag och det är massor med vänsterpartister och sådana som sitter idag i fängelse i Ryssland. Så jag vill bara liksom, absolut, Ryssland är ett hemskt land idag. Men någonstans kan vi inte bara säga att USA är guld och gröna skogar heller, med dina egna argument. Kort inlägg, Carl-Johan, sen ska vi gå vidare. Jag tycker det är jättebra att det blir tydligt här när vänstern visar vad de egentligen står för. Här står man alltså och jämför USA och Ryssland. Jag tycker att det är snudd på omoraliskt skulle jag vilja påstå någonting sånt. USA har under väldigt många år varit en garant för Sveriges säkerhet. Och på det benet vill jag också säga det att jag tycker att det är en hederssak att bli medlemmar i NATO. Under hela kalla kriget hade Sverige ett organiserat samarbete med USA och NATO-länderna. Jag tycker vi ska stå upp för det vi faktiskt tycker och säga att ja, vi vill bli medlemmar. Tack. Tack. Cyberkrigföring. Både Simon och Magnus har varit inne på det. Och det är många som säger att cyberkriget pågår redan idag. Vad säger du, Marcella? Gör det? Pågår ett cyberkrig idag? En 10 000 kronors fråga. Ja, jag är ledsen. Ja, man ska väl skilja. Där är ju definitionerna. Det finns ungefär lika många definitioner som det finns människor och organisationer som debatterar det här. Och man ska inte heller blanda ihop det. Vi pratar om påverkansoperationer, vi pratar om desinformationskampanjer och så pratar vi om cyberkrigföring. Och beroende på vem man representerar så har vi olika definitioner. Och från Försvarsmaktens sida och
jag lutar mig tillbaka på Must också, så har vi en ganska snäv definition, och det inbegriper att det sker av en annan statlig aktör. Och sen så finns det bredare definitioner på det här, så att jag vill ha in det i debatten, att det pågår påverkansoperationer, ja, desinformationskampanjer, ja, cyberkrigföring, ja. Sen får man värdera vilken typ av aktör det här är från vårt sätt att se på det. Tack. Nu fick Marcela den svåraste frågan här, men jag ska spä på den lite och säga, dels fråga, vad ska Sverige göra åt? Vad kan Sverige göra för att försvara sig? Också säga, vilka inskränkningar är vi som medborgare, och kanske ni särskilt som panel, beredda i er egen bekvämlighet för att ha ett mer robust försvar? Jag stod här för två dagar sedan tillsammans med överbefälhavaren som berättade att i många fall så får försvaret göra så att man har en sak i sin dator. Sen printar man ut den med papper och sen går man iväg med pappret till den som ska ha det. Känns lite otidsenligt kanske, men väldigt säkert. Vad kan vi göra, Magnus? Ja, men det finns en hel del vi faktiskt kan göra här. Vi har pratat om det lite grann, så att vi vill få tillbaka liksom det psykologiska försvaret, att faktiskt se till att vi har funktioner för det här, och det tror jag är helt riktigt så. Vi måste kunna svara upp från samhällets sida så att vi vet att vi kan liksom bemöta falska nyheter. Men väldigt mycket av det här handlar också om hur vi för oss i samhället så. Att vi faktiskt försöker vara granskande som medborgare, att vi tänker till en extra veva. Kan det här verkligen stämma? Vart kommer det här ifrån? Vem är det som har sagt det? Jag sprider vidare så. Och journalistiken har ju ett extra ansvar där, men även vi som politiker. Och det här, jag blir riktigt, riktigt rädd när du står här och pratar som du gör, Henrik. För jag tror verkligen att du är en hygglig människa. Vi har inte bara känt varandra i en månad, men jag får det intrycket. Men vad du gör här, det är att du spär på precis de riskerna vi ser, och du gör det till en nyttig idiot. Den här kolsuparretoriken som vi hade på 50-talet om att USA och Ryssland, det är lika illa så. Det stämmer ju inte, och det är precis vad ryssarna vill att du ska stå här och säga. De vill precis att vi ska stå här och prata om en krigshets i Sverige som vi alla vet inte finns så. Och varenda gång vi liksom släpper den självdisciplinen, då gör vi Ryssland en tjänst, då gör vi Putin en tjänst, och då faktiskt tar vi och plockar ner våran säkerhet. Så att se till att vi har svar på det här från samhällets sida, men vi måste faktiskt också ha ett ansvar som medborgare att ta det. Och jag tror att vi kommer få göra oss en del omak så. Dels så kommer vi faktiskt få lägga lite mer skattepengar på försvaret, och inte så lite heller. Först bör vi komma upp till liksom den nordiska nivån på 1,3% och därifrån snabbt som möjligt upp mot 2%. Men det handlar också om att vi kanske behöver göra oss omaket i vardagen så. Vi politiker ser ju redan det här. Nu kommer det brusreducerande lådor på riksdagen så. Vi kan inte sitta på viktiga möten med våra mobiltelefoner, för att vi kan inte garantera att det inte är avlyssnat. Det är det läget vi är i. Och jag tror inte vi ska prata om, jag tror att man ska vara försiktig med att prata om cyberkrigföring. Men vi kan liksom undvika definitioner och så fast och sådär, utan prata om det som faktiskt händer. Och de här desinformationskampanjerna, de är igång. Så vi vet att de falska nyheterna, de sprids, och det måste vi också reagera efter. Tack. Mikael? Ja, vi tror att en gång i tiden fanns en styrelse för psykologiskt försvar. Den var både till för fredstid och krigstid. Vi tror att det är vad som behövs nu med. Inte bara att man skyddar befolkningen i fredstid, utan även vad som kan hända om det skulle bli krig. Att man inte står helt oförberedd när fienden utövar sina påverkansoperationer även under krig. Sen så tror vi också att det är viktigt att ge FRA friare tyglar på alla sätt. Att vi kan utöka signalspaningen österut för att på ett bättre sätt hålla koll på vad en potentiell fiende kan tänkas göra. Vi tror också att det är viktigt med offensiva medel inom cyberkrigföringen. Att vi på så sätt kan avskräcka en potentiell motståndare. Att vi kan hitta deras system, att vi kan slå ut deras system och att vi kan slå ut deras infrastruktur lika så. Tack. Carl-Johan, du kan väl ta med det här Mikaels fråga också. Ska FRA få friare tyglar? Friare tyglar kanske är fel ord att använda när vi pratar om att vi ska kunna övervaka våra medborgare. Men vi tror, precis som att man som medborgare måste vara beredd att offra ett år av sitt liv i allmän värnplikt för att försvara Sverige, så måste man också vara beredd på att den tekniken som ger väldigt mycket kan också ge väldigt stora möjligheter för de som vill skada det här landet. Och då måste givetvis myndigheterna kunna ha de verktyg man behöver för att kunna läsa mejl, avlyssna och så vidare. Sen måste det här såklart vara omgärdat av ett väldigt bra regelverk. Det måste vara tydligt vad som gäller och när olika regler träder in. Men vi tror absolut att ökad signalspaning och en myndighet för psykologiskt försvar behövs framöver. Marcela. Ja, men låt oss prata om cybersäkerhet då istället för cyberkrigföring för att sätta det i perspektiv. Och jag kan bara en personlig reflektion, precis som du säger. Jag är ju
drygt ett år gammal i Försvarsmakten och kommer så att säga från näringslivet, och det där har ju varit en personlig ganska jobbig resa med, det är inget papperslöst arbetssätt om jag får uttrycka mig på det sättet, och det är det blir en ny mental sätt att jobba på det här, inga mobiltelefoner på möten, se till dubbla datorer, säkerhetssystem och så vidare, och jag tror att försvaret, andra myndigheter, näringslivet inte minst, alla är på ett eller annat sätt idag utsatta för intrång. Och det kan vara privata aktörer, grupperingar, och det kan vara andra nationer. Men jag tror att vi alla och en var som individer behöver läsa på, ta in ordentlig information. Vad kan jag själv göra för att skydda min information och det jag har, både privat men också i min arbetssituation? Tack. Henrik. Yes. Nu de konstaterade här förra året att 1984 var en av de mest sålda böckerna i världen. Och någonstans så tror jag att det kan vara lite talande för den tid vi lever i. Idag så ser vi hur man från statligt håll och från till exempel olika länder, att man vill inskränka människors integritet och säger, ja men så länge du har rent mjöl i påsen så är det lugnt. Då kan vi läsa din post, då kan vi läsa din mail, då kan vi avlyssna dina samtal. Och precis som Snowden avslöjade i USA hur NSA sparar och tar in stora mängder information och har enorma databanker på människor, så är inte det här okej. Vi i Ung Vänster vill ju riva upp FRA, vi vill riva upp i predlagarna för någonstans att stora stater ska inte kunna inskränka människors integritet. Där handlar om någonstans våra rätt till vårat privatliv. Det handlar om att vi ska bli skyddade från stora intressen. Jag vet inte om ni har sett på Facebook nu hur om man googlar någonting så kan man få det som reklam några minuter efter i sitt Facebookflöde. Det här är den information som finns, och någonstans vill inte jag att stora företag ska kunna ge ut den informationen det jag håller på med till en stor stat. För vi vet aldrig vem som tar över den. Idag kanske det är lugnt, idag har vi ett bra regelverk. Men vi vet inte, den dagen tar över någon som inte är schysst och tänker att ja, men du har rent mjöl på sen. Ja, då har den all information om oss, då har den och har alla möjligheter att kunna inskränka våra rättigheter. Filip. Men oavsett vilken av de här tre definitioner man talar om så är det alldeles uppenbart att frågan om integritet ska sättas utifrån två perspektiv, tycker jag. Det som är integritetskränkande framförallt, det är ju när den här typen av avancemang och satsningar sker i det dolda. Nu har vi en öppen diskussion om det här Almedalen, och jag tror att man både kan se till att stärka FRAs exempelvis då, men också andra möjligheters möjlighet att samverka och utbyta mer information, så länge det sker i ett öppet demokratiskt samtalsklimat så att svenska folket är väl förankrat i det. När det gäller däremot hur vi ska tackla det i framtiden, så kan vi bara konstatera att vår ungdomsgeneration är på mycket mer, ett mycket större sätt beroende av digital teknik, sociala medier. Och det är klart att det här måste vi rusta oss för. Och då räcker det ju inte bara att ge Försvarsmakten mer anslag och möjligheter att kunna rigga ett system för detta. Utan då krävs det också att vi från samhället i övrigt, i skolan redan i tidiga ålder, mycket bättre sprider information om hur påverkansarbetet, desinformation fungerar, så att vi som befolkning också kan rusta oss. Det kommer gynna Försvarsmakten, det kommer gynna Sveriges unga, och det kommer gynna vår gemensamma säkerhet. En sån viktig del är att stärka demokratiarbete, för det är någonting vi ser att andra länder, vill jag hävda och påstå, har intresse av. Det är så till att liksom splittra vår unga befolkning. Vi ser väldigt många unga idag som tvivlar på om demokratin är det mest framgångsrika styrelseskicket. Många som skulle kunna tänka sig att sälja sin röst för pengar. Som vill ha mer auktoritära och starka ledare. Det är klart att ha en sån utveckling som sker allt snabbare på nätet via digital informationskampanjer, ja, då står vi sämre rustade framöver. Och då behöver vi både ge myndigheter, FRA exempelvis, både mer resurser och mer mandat att samverka med andra länder. Men det ska ske öppet och demokratiskt. Och vi behöver se till att stärka utbildningsväsendet och se till att vår ungdomsgeneration får bättre möjligheter att förstå, men också rusta oss mot den här typen av desinformation. Tack. Aida och sen Johar. Ja, men vi har ju ett försvar som är till för att skydda våra rättigheter, och då blir det ju väldigt problematiskt om då det skulle leda till att våra fria rättigheter faktiskt inskränks genom att inskränka integriteten. Så det är väldigt problematiskt. Men det vi pratar väldigt mycket om är hur bra det är att vi har satsat så mycket på det civila försvaret och hur viktigt det är mellan samverkan från myndigheterna och Försvarsmakten, att det ska vara ett team och att det ska gå hand i hand.
Sen när det kommer till desinformation så är det ett av de största demokratiproblemen som jag ser idag. För att det skapar en rädsla mellan grupper och det skapar ett vi och dem. Och där har vi politiker ett stort ansvar att vara upplysta om vad det är vi sprider för någonting. Individen har ett ansvar om att vara källkritiska, men skolan har också ett ansvar. Så ja, hela samhället har ett stort ansvar för att kunna stärka demokratin här. Tack, Johan. Ja, men, och det, ska vara så, det mest konkreta jag kommer säga på hela dagen här idag, det är att både jag och min förbundssekreterare i Liberala ungdomsförbundet har tejpat för våra mikrofoner, bland annat av det här skälet såklart. Men jag vill fortsätta lite där Henrik tog vid i att kritisera FRA och för att man, och din beskrivning av hur man övervakar medborgare och så vidare. Jag tycker Gunnar att vi ska kunna signalspara, och jag tycker det är bra att det finns en FRA-lag som reglerar hur FRA ska verka och som reglerar vad man får göra och vad man inte får göra. Och då ska man komma ihåg att man ägnar sig ju inte egentligen åt att övervaka svenska medborgare primärt. Det måste ju finnas en utlandskomponent eller en utländsk komponent. Annars får man inte utföra en övervakning. Och då tror jag att det är klart att FRA kommer behövas även i framtiden. Men det som behöver göras är att dels ge mer pengar så att man kan utföra uppgiften eller lösa uppdraget. Men också att se till att de granskande delarna stärks upp och se till att alla delar som granskar FRA, så att säga, det finns ju flera olika små kringmyndigheter, att de stärks upp i sina resurser. Jag vill också säga att MSB bör såklart ha ett utökat uppdrag med ett starkare mandat. Det för att kunna samordna på flera av de här områdena som vi pratade om idag. Till sist vill jag säga att när jag har nu kunnat pusha några till fler i panelen här, säger att vi ska ha 2% i Försvarsmakten. Och jag tycker det är bra att mitt parti och vårt ungdomsförbund kan pusha flera partier i panelen och göra det. Men då måste man också vara konkret med att lägga upp de pengarna på bordet. Och då är det ändå så att Liberalerna är det partiet som tydligast och starkast lägger mest pengar i budgeten och använder störst utrymme av sitt reformutrymme till att lägga pengar till Försvarsmakten. Vi lägger mångdubbelt mer pengar på Försvarsmakten och når upp till 2%-målet mycket snabbare än samtliga andra partier. Och jag tycker att det är alltså, har man hakat på det första och säger att vi behöver 2%, då får man haka på det andra och säga att vi behöver ha det så snabbt som möjligt, och vi behöver satsa i budgeten nu, och vi behöver ta det utrymmet vi har till att göra det här, därför det är grundbulten, det är grundplåten för all annan verksamhet som staten och välfärden eller vad det nu är sysslar med. Tack. Hörrni, tiden går fort när man har trevligt. Jag tänkte vi skulle försöka hinna med åtminstone en eller två frågor, men innan dess, kort slutreplik från alla. Vad är det viktigaste enskilt viktigaste vi kan göra för att stärka Sveriges robusthet, motståndskraft och försvarsförmåga? Och eftersom detta märkligt nog är Almedalens mest ojämställda panel, så får du börja, Ida. Gud vad snällt. Nej, men om jag skulle få välja en grej så är det väl själva satsningen på personalomsättningen i Försvarsmakten. För utan personalen så kommer Försvarsmakten inte att kunna rulla. Och därför tycker jag att satsningar för att fler ska vilja aktivera sig i Försvarsmakten frivilligt och att utöka möjligheterna till att kunna göra karriär där. Tack. Mikael? Det är en så stor fråga. Jag tror det är plikterna. Utöka plikterna, både en värnplikt men även skapa en civilplikt och en civilförsvarsmyndighet istället för MSB. Det tror jag. Och mycket stora ekonomiska resurser till det också. Henrik? Jag hoppar fram och tillbaka. Jag tänkte, nu kommer hela tåget. Så enkelt blir det inte. Allmän och lika värnplikt skulle jag säga är en av de viktigaste. Och för vårt säkerhetsläge så är det en fortsatt neutralitet. Filip? Men värnplikten är såklart en viktig del, och också se till att framöver stärka de civila dimensionerna för att kunna möta de hot som vi har pratat om i slutet. Men sen tror jag också det är viktigt att till Försvarsmakten signalera att det inte är vare sig liberaler eller oppositionspartier som lovar guld och gröna skogar och opposition som spelar roll och stärker svensk försvar, utan det är vad man gör i regeringsställning. Och vi måste ha, oavsett om det är röd eller blå regering, bred samverkan, bred enighet när vi stärker försvaret framöver. Det hoppas jag att vi ska kunna ha.
Carl-Johan. Precis, Filip. Det är vad man gör i regeringsställning som räknas. Så därför så, Johar, har inget av våra partier, inget parti alls här, någon anledning att sätta sig på höga hästar. Utan låt oss istället enas i den här generationen att de som har gått före oss, de har inte gjort sitt jobb och det är vi som kommer få betala priset för det. Men om man ska vara väldigt konkret och satsa på någonting, egentligen tycker jag kanske att det är Försvarsmakten som ska göra analysen vilka satsningar som behövs och så ska vi diskutera finansiering och mål. Men om jag ska vara väldigt konkret så skulle jag i sådana fall säga ett ordentligt luftvärn, för det behöver Sverige. Simon. Tack, jag tänkte ta kort tid bara och prata om det tidigare ämnet, för det hann jag faktiskt inte göra tidigare. Jo, alltså på tal om påverkanskampanjer, så bara det faktum att vi står här och talar om det här tycker jag är väldigt, väldigt bra, och det tyder på att det finns en mycket större medvetenhet nu än tidigare. Alltså det finns en påverkan på tidigare val. Det kommer definitivt finnas försök att påverka vårt val nästa år. Men bara det faktum att vi står här i Amredon och pratar om det här, det tyder på en mycket större medvetenhet nu än tidigare. Och det är väldigt, väldigt skönt. Sen också, vad gäller satsningar på försvaret. Alltså, man kan antingen stå utanför och knyta handen i fickan och säga att vi vill satsa så här och så här mycket. Men vi gick till bordet. Regeringen hade lagt fram 6,2 miljarder. Vi i Moderaterna krävde 10,2, och det gick också igenom. Så att det finns olika taktiker på hur man kan konkret tillse att försvaret får mer resurser. Jag tycker att vår väg är bättre. Men jag tycker också naturligtvis att vi måste satsa mycket mer pengar i våra budgetar. Och det är också det som rent konkret vi behöver göra. Därför att NATO-debatten är på något sätt ganska låst. Vi väntar med spänning på att Socialdemokraterna äntligen ska komma över på vår sida och förstå att det här, att våra vänner finns i NATO, att det är där vår framtid finns. Men fram till dess så behöver vi en kraftigt ökad försvarsbudget, oavsett om vi är medlemmar eller inte. Och det blir ännu viktigare så länge vi står utanför. Magnus, vilken väg väljer du? Ja, men jag har ju tidigare år, för det här är mitt tredje tror jag, tidigare år så har jag sagt att det handlar om att få till resurser så att Försvarsmakten kan ge personalen de villkor de förtjänar. Och jag tror att det är det viktigaste för Försvarsmakten i sig. Men om vi nu pratar om den enskilt viktigaste åtgärden för vårt samhälle, ja, men då vill jag återkomma till just det här med försvaret mot, med cybersäkerheten, med försvaret mot påverkanskampanjer och annat. För att vi är ett väldigt ett historiskt, unikt nästan, robust, fredligt samhälle. Men då måste vi också faktiskt ta det på allvar. Och jag håller med dig om att jag tycker att det har kommit upp bättre i den här panelen än vad det har gjort tidigare år. Men jag tycker framförallt att det har kommit från den här sidan. Så jag tycker att det är fortfarande så att det här behöver sjunka in på vänsterkanten. Och framförallt så tycker jag det är en extremt talande tystnad från SDU. Johan. Ja, jag tänker, Carl-Johan, jag tänker inte kliva ner från mina höga hästar eller från min höga häst. Jag tycker att vi förtjänar att sitta på den, och jag tänker att fortsätta sitta på den. För jag tycker att det är så otroligt viktigt att vi kan fortsätta att galoppera in i framtiden med en stark försvarsmakt. Det är nämligen så att vi står i en situation där vi har ett Redfell Tower som omgärdar Sverige. Och då funkar det inte att gå till en förhandling och säga att ja, men de ville slänga på en hink och vi tog med oss ett mjölkspann och det blev lite mer vatten. Ja, men vi behöver brandbilar, vi behöver helikoptrar som dumpar vatten på den här eldsvådan som brinner. Och då är det verkligen så. Då är det verkligen så. Jag uppmanar alla i det här rummet att gå in och läsa riksdagspartiernas budgetar som man lägger fram. Då är det verkligen så att vi är det enda partiet som offensivt satsar och tar den absolut största delen av hela vårt reformutrymme och som gör det år efter år och har en bra och långsiktig plan på hur vi kan ge Försvarsmakten så snabbt som möjligt de 2% som man behöver. Och det är det jag tycker är viktigast. Det är att Försvarsmakten får både de materiella, de strategiska och de ekonomiska resurserna för att kunna lösa sin uppgift. Annars så är ingenting annat av det vi säger seriöst. Annars kan man inte säga att vi ska göra någonting annat av det vi pratade om idag om man inte har de resurserna som krävs för att lösa uppgiften. Tack. Major Björklund är på sin höjd ut och töltar, skulle jag vilja påstå, i försvarsfrågan. Men det får vi prata vidare om sen. Vi får prata om det sen. Jag tänkte ge Marcela avsikt. Nu har du hört morgondagens makthavare här. Känner du dig lugn med hur de kommer att galoppera in i framtiden? Absolut. Nej, jag är, det är jätteintressanta diskussioner och jag ser fram emot att ha många fler. Jag skulle bara säga som slutord här från mig då. Vi är 1,5 år in i försvarsbeslutet. Försvarsmakten jobbar för högtryck med det uppdrag vi har.
vi löser våra uppgifter idag, vi löser våra uppgifter nationellt i Sverige, vi löser också våra uppgifter internationellt, vill jag också framhäva här. Vi har 300-400 män och kvinnor på tuffa internationella uppdrag idag, vi ska inte glömma bort det. Och eftersom jag då jobbar med kommunikation så vill jag också trycka på det här. Vad kan vi göra mer? Vi kan debattera mer, vi kan upplysa mer och som ett slutord, vi kan vara mycket mer noggranna med fakta. För det är den tiden vi lever i och där behöver vi alla hjälpas åt, både politiker, myndighetsföreträdare och andra. Kolla, dubbelkolla fakta, kolla med källan. Hör gärna av er till oss om det är någonting ni undrar över. Tusen tack. Då får jag fråga dig som arrangör. Nu slår klockan 10 om en halv minut. Hinner vi med en fråga från publiken? Absolut. Säger jag utan att ha kollat. Ja. Vem vill ställa den mest begåvade frågan idag? Nu kanske jag la upp ribban lite högt. Varsågod. Varsågod. Ja, jag skulle vilja bara kort fråga då alla förbund. Ni har talat väldigt mycket om finansieringen här idag. Kommer ni driva den här frågan så att era moderpartier kommer fatta ett beslut på dem, deras stämmer respektive? Och kommer ni då göra det redan nu till hösten? Det ser ut som... Ja. Absolut, det var med som en av mina huvudprioriteringar till veckan. Ja, eller ta, jag vet inte. Ja, så. Ja, ta. Härligt så. Det korta svaret är ja, det kan du bara kolla upp i vad som har varit prioriterat för mig den här veckan. Vi har snackat upp våra moderpartier, jag tror att andra har lyft det också så. Så att, ja. Johar, jag gissar att svaret är ja. Ja, absolut, svaret är ja. Det är, jag har återigen väldigt konkret. Vi har ett landsmöte i höst i november. Det är flera andra känner till en annan fråga vi ska diskutera där. Men vi ska också diskutera den här frågan. Och Liberala ungdomsförbundet har lagt motioner på det försvarspolitiska temat. Det finns massa sådana här saker vi driver. När jag sitter i partistyrelsen i Liberalerna, då är jag ju arg på Jan och gänget därför att de satsar för lite. Det kanske låter här idag som att jag är nöjd med mitt parti. Jag tycker att man är, trots att man är bäst i klassen, så tycker jag att man är för lite offensiv och satsar för lite pengar och gör det för långsamt. Och det kommer vi fortsätta att göra även i framtiden. Filip, hur arg är du? Jag är ganska arg på Johan just nu. För att när ditt parti hade möjlighet att satsa mer pengar på försvaret så gjorde ni inte det. Och jag tror att ska man imponera på försvarsmakten och svenska folket så måste man inte bara snacka utan också göra. Jag har goda förhoppningar utan att lova och veta någonting säkert att vi också de kommande åren med nya försvarsbeslut kommer att stärka finansieringen ytterligare. Men det kommer inte vara en tävling om vem som lovar mest pengar utan det handlar också om att se vad går pengarna till och det måste vi från politikens håll förstå att det är försvarsmakten och deras bedömningar som måste gälla. Och då kan man inte bara liksom lova och toppa varandra och tro att det bygger seriositet utan det måste man se till att när pengarna går fram så kan man också använda pengarna på bästa sätt. Så jag tror att vi kommer driva det väldigt hårt de kommande åren. Men jag är också ganska trygg med att vi har en försvarsminister och en regering som faktiskt vill stärka finansieringen. Simon, du får sista ordet. Tack för det. Ja, Moderata ungdomsförbundet har stämmobeslut på att vi ska satsa 2% av BNP på försvaret. Och det är också en fråga som kommer driva på prisnämnden i höst. Och jag kan bara säga att jag är lite avundsjuk på det i år att ditt moderparti faktiskt har landat där. Vår resa så att säga, kvarstår, men vi har gjort en väldigt lång resa i partiet och utvecklat vår försvarspolitik något så enormt. Så att, jag är trygg med att vi är på väg helt åt rätt håll och jag tror att 2% är någonting som vi kan försöka hamra in i framtiden. Jättebra. Jag ber lite om ursäkt för att min namn har dragit åt fel håll tidigare. Men ni kan säkert vända på den utvecklingen. Hörrni, jag föreslår att ni ger panelen en stor applåd. Tusen tack! Stort tack ska ni vara. Tack själv. Det är kul. Tack.